för att Sverige ser sjuka människor som brottslingar. Istället för att köra henne till sjukhus slängdes hon in i en fyllecell där hon avled. Liknande historier går att finna bland många missbrukare. Till exempel när någon överdoserar vågar man inte ringa 112 då det bara innebär problem, straff och vidare förstörda liv för de inblandade. Och är det verkligen rimligt att polisen ska få klä av minderåriga tjejer och titta inuti deras vaginor ifall de får för sig att de kanske har gömt knark där? Varför räknas inte det här som ett sexuellt övergrepp? För det hade det gjort i vilken annan situation som helst. Och när man upptäcker att det finns ett läkemedel som kan förhindra överdoser och rädda liv, så är svenska etablissemangets första reaktion att försöka förbjuda det. Hur ska man tolka det här på något annat sätt än att våra politiker vill döda folk? Svart på vitt. De är helt nöjda med att folk dör i onödan. Det säger ganska mycket om våra politiker. Eller hur? Trots allt har de alltid utmärkts av sitt folkförakt. Anledningen till att Folkhälsomyndigheten vill utreda drogpolitiken är för att den inte har förändrats sedan 80-talet. En tidsperiod då svensk media på fullt allvar ville övertala dig att hårdrock och tv-spel skapar mördare. Blacky Lawless skriker, I fuck like a beast. Som betyder? Knulla som en best. Som ett vilddjur. Alltså, ja, det är inte som att det här var en tidsperiod som präglades av moralpanik. Nej då. Och det enda det här har lett till är att både överdoser och vanligt bruk har ökat de senaste åren. Väldigt motsägelsefullt då dessa effekter är precis vad politikerna hävdar sig vilja motverka. Därav är slutsatsen att de har objektivt fel och vår politik inte fungerar. Men socialdemokraterna vägrar lyssna utan någon forskning eller motargument att backa upp det med. Så den enda rimliga slutsatsen är att de fortfarande är besatta av att vilja rensa ut folkstammen på vad de uppfattar som mindervärdiga raselement. Under hela 8 socialdemokratiska regeringar så steriliserades över 60 000 personer för att skydda den svenska folkstammen från moraliskt förfall. Motivationen till politiken kan vi hitta i det här citatet från en före detta justitieminister. Det här sammanfattar verkligen sossementaliteten. Att befria folkstammen från fortplantning av arvsanlag som leder till att det i framtida generationer kan förekomma individer som icke är önskvärda medlemmar av ett sunt och friskt folk. Slutcitat. Till dessa kategorier räknar man alltså homosexuella, romer, utvecklingsstörda, personer med lösaktigt sexliv, epileptiker och vad sossar generellt uppfattar som undermåliga individer. Kort och gott, alla som inte är skittråkiga jantelagsnykterister. Kan ju påpekas att Stefan Löfven gick med i partiet när de fortfarande var besatta av raspolitik. Denna besatthet av att ha ett rent folkslag är dessutom inte unikt för Sverige. Det enar socialdemokratisk ideologi och historia över alla nordiska länder. Förutom i Finland, där var det den specifikt svenska minoriteten som förespråkade rashygien. I ren jantelagsanda är man besatt av att staten ska få utöva abnormal kontroll över ditt liv och att alla ska vara precis likadana. Den som är annorlunda uppmanas försvinna på ett sätt eller annat. Så att där har ni er historia. Och en av skälen till att Sverige är pinsamt efterblivet även idag. Till och med USA:s bibelbälte är mer öppensinnat än vad svenskarna är. Platser som Alabama, Kentucky och Louisiana har nu legaliserat cannabis för medicinskt bruk, medan Sverige på något sätt lyckades gå ännu mer bakåt och gjorde CBD olagligt. Vi snackar alltså om industrihampa som inte kan göra dig berusad. Och allt detta samtidigt som man fastslagit att legalisering av medicinsk cannabis får inte fler ungdomar att testa. Men det verkar alltså som att en homofobisk, kommunisthatande amerikansk cowboy är mer progressiv än de flesta svenskar. Men vi ska inte prata om legalisering här, vi ska inte prata om cannabis. Vi ska prata om avkriminalisering av alla droger
som Folkhälsomyndigheten förespråkar. Det är en stor skillnad på de här begreppen som tyvärr många inte råkar känna till, så låt mig reda ut hur det funkar. Man kan sammanfatta skillnaden med marknadsföring. Om något är legaliserat så får man göra reklam för det och det kan säljas i butik. Medan om något är avkriminaliserat så handlar det istället om eget bruk och att inte straffa dem som håller på med det i det privata. Det är då tillåtet att äga en mindre mängd och att vara påverkad så länge man inte kör bil eller gör det på jobbet. Det är heller inte tillåtet att sälja det eller sponsra det. Men Morgan Johansson lovar att han aldrig kommer att avkriminalisera för att det skulle bli en gåva till de kriminella gängen. Okej, så det är raka motsatsen till hur avkriminalisering fungerar, så här har vi ännu en pinsamt outbildad svensk politiker. Återigen, inte tillåtet att sälja det. Så det hade alltså varit lättare att sätta dit gängen. 90% av de som grips av polis är brukare. Bara 10% är langare. När polisen inte lägger alla sina resurser på att jaga vanliga människor så blir det mycket lättare att sätta dit yrkeskriminella. Poängen med avkriminalisering är att skapa ett mellanting där man inte uppmuntrar till bruk. De som brukar ansvarsfullt får leva sina liv och fortsätta betala skatt, medan de som missbrukar behandlas som sjuka människor i behov av hjälp, istället för kriminella som nekas hjälp och många gånger tvingas till kriminalitet. Det är så Sverige funkar idag. Men Socialdemokraternas politiker vet bara